välkomna till ett program där vi har nöjet att gästas ut av Glenn Dormer och Anita som är medskyldiga till att arrangera en stor manifestation kommande lördag den 19 november på Medborgarplatsen klockan 14.30, eller hur? Jajamän. Ja. Och Glenn, berätta för tittarna lite vad det kommer att handla om på Medborgarplatsen på lördag. Ja, det är ett manifestation mot de stigande priser på både mat och energi. När man pratar om energi, jag menar både bensin, diesel och elektricitet. Så att alla folk i Sverige och runt världen har nu drabbats av att så kallad inflationen stiger snabbare och snabbare. Så idén med den här manifestationen att ni och jag håller på att försöka ordna är att folk kan komma och lyssna till diverse talare som kommer att dra upp olika egenskaper av vad kan vara orsaken bakom den här ont om mat och ökande energipriser, och är det någonting som kan göras. Så vi har nu 7 talare som kommer att uttala sig om den här problemet med mat och med energikostnader. Och det är en chans för att vi kan som människor i Sverige markera att vi inte är nöjd med den så kallad ledarskap att vi får från politiker. Personligen jag känner att de politiker har blivit mer och mer dirigerade av de här global bankers, och de har glömt att de är invalt av svenskarna. Ja. Och vi vill ha den här manifestationen för att folk ska kongregera, assimilera, associera och diskutera vad är det som händer, varför händer det och finns det någonting vi kan göra? Ja, det är väl dags att börja reagera och agera. Och det är de väl kanske bättre på andra länder. Det här har ju startat, det är ju världs... Det är ju World Freedom Rally som har hakat på den här globala kampanjen I cannot afford winter. Så att det är runt om i världen just denna lördag är det alltså stående människor som står upp nu och protesterar mot de ökande kostnaderna. Och det är ju som någon berättade att det här Putin-prisen är inte så självklara Putin, för det kostar inte så mycket i Ryssland, utan det här är ju skatt på skatt. Och vi måste ju börja protestera mot vad vi ska betala för. Mm. Ja, det här är ett bra sätt att opponera sig, tycker vi. Mm. Hur man samlar. Ja, så vi kan ju inte vara sämre i Sverige än resten av Europa och världen. Nej. När det gäller detta. Man är lite bättre på det här i andra europeiska länder och komma ut på gator och torg. Men sen ska vi kanske understryka också att det spelar ingen roll om du kommer dit, vad du har för politisk hemvist, vad du tycker om för politiskt system eller inte. Utan detta är ju någonting som drabbar vanligt folk, vanliga medborgare. Det blir så fruktansvärt dyrt. Och vi måste söka orsak och verkan. Jag lämnar gärna ordet också en kortis här till Östen, får vi se vad han tänker om saken. Ja, först och främst så måste jag säga hurra och fantastiskt att ni två, Glenn och Anita, fixar det här. Ni är mina hjältar alltså. Och tänk om det vore fanns fler. Det finns fler i och för sig, va? Men det här är inte lätt att dra igång, det vet jag. Och det är heder åt er, va? Ni värnar verkligen om vi nu bor i Sverige, så blir det Sveriges folk helt enkelt, va? Svenskar alltså, som är svenskar och så vidare, va? Och det är det första vi säger, va? Det andra vi säger kanske var det här med orsaken bakom, som det är flera talare som kommer att kanske nämna då. Så skulle jag säga, i min värld, för mig som bara har hållit på med research i typ 4,5 år, när jag gick i pension i förväg, så jag bara sysslat med research på olika områden, va? Det var mest corona, men mycket annat också.
Och jag blir mer och mer desillusionerad faktiskt varje dag som går. Va? Men på ett sätt så är det tacksamt, för det bidrar då till att mitt uppvaknande då, som var många år sedan, blir för mig tydligare och tydligare. Och det gör att jag kan lättare för att tala för det och försöka beskriva det hela. Va? Men de här prisökningarna vad gäller energi, mat och allting, va? Det är globalisterna som ligger bakom. Jag kommer inte att tala, men jag kan säga det nu. Det är i min värld, vad jag anser, jag är helt övertygad om det är globalisterna som ligger bakom. För de har sina tentakler genom bland annat då Klaus Schwab inne i alla organisationer och stora företag. Va? Alltså, företagen som äger, ta bensinpriset exempelvis, va? Det är kartellbildning. Det är maffian som sköter det här. Och ytterst längst upp så är det banker och ägare. Och jag menar, titta på Bornholm här, va. Alla bensinstationer har exakt samma pris. Går upp 10 öre, går upp 10 öre på tre olika sorter ställen, va. Utom de som är obemannade, där är alltid 10 öre lägre. Varför är det så för? Varför finns det inte konkurrens? Varför skiljer inte 3, 4, 5 öre åtminstone? Och matpriserna är exakt samma sak. De passar på att skylla på Putin och kriget, va, så kan de ta ut extra avanser. Och det är ofta multinationella företag, va, som ligger bakom, va, de största prisökningarna. Va. Det vi har här på Bornholm, för att ta jämföra det här, för det är ändå en liten ö, det är ett litet land i landet kan man säga. Så är det ju så då att det som är odlat här, som potatis och liknande, va, de har inte skenat iväg. Priserna på frukt och grönsaker är... Alltså frukt importerar de också, men det är inte alls lika högt som i Sverige. Vi har ju kontakt i Sverige, så vi vet ju vad det kostar där. Så att, men det är maffian. Det är maffian, och maffian består av, de styrs då utav globalisterna. Och det är de stora bankerna, som du sa, Glenn, och storägarna. Det är alltid från Vanguard och BlackRock exempelvis, men många, många andra också. Och de har en agenda bakomliggande. Det ska inte jag gå in på nu, för då blir det för långt traligt, va. Men det är min uppfattning. Va? Jag tycker det är jättebra att ni gör det här. Jag hoppas att många kommer dit och visar sin avsky för de politiker som är invalda, som med glädje tydligen förråder och bedrar sitt eget folk. Det var det jag säger. Jag vill bara följa upp lite vad du sa, Oyster, att det finns en plan, det finns en orsak varför de höjer mat och energi. Och jag instämmer med dig att det är för att göra mat, och min hypotes är att de försöker göra mat och energi så dyrt att man har inte råd att existera i samhället om man inte accepterar deras bidrag. Och här kommer haka att deras bidrag kommer vara i form av digital currency, som de kontrollerar. Ger du en vanlig svensk en elräkning på 20 000. De har ingen val utan acceptera digital ID och digital currency, så kallad e-krona, för att kunna betala det. Om man har bidrag för villaägare till exempel, att de kan få upp till 10 000 per månad mot ökande elkostnader. Men att för att få dessa bidrag, du måste ha en digital valuta. Det är ett sätt att få folk att acceptera den här digital ID och digital currency. Och som jag sagt tidigare till många av er, att jag tror deras plan är att när den fiat-system vi har just nu kollapserar, och jag pratar om veckor eller månader, att världen kommer att orientera sig till det här Kina, ryska digital valuta som kommer vara baserad initialt på guld. Så att en gram guld är motsvarande 500 enheter av den här digital valuta. Men sen, precis som Nixon gjorde 1971, de kommer klippa den här guldvakering av den här digital valuta. Och då har vi blir mer och mer van av att använda digital valuta, och det blir fet digital valuta. Mm. Det är ett sätt att kunna inskränka vad du kan köpa, när du kan köpa, hur långt från hemma du kan köpa och så vidare. Att göra mat och energipriserna så höga
att folk måste acceptera bidrag, annars måste de sälja huset eller lägenheten. Precis. Ja, det är intressant. Jag kommer ju prata lite på lördag i några minuter. Och jag kommer att fokusera, det kan vi i och för sig ta off camera, men jag kommer att fokusera på den så kallade gröna omställningen och vad den delen bidrar med till just de här höga priserna på allting. När man alltså förstör befintlig infrastruktur på energiområdet för att ersätta den med någon annan som är inte funktionabel. Och det anser jag är en av de största, och det här är ju en global rörelse den också, att man ska återgå till, man kallar det förnybart, man kallar det grön omställning och så vidare. Som det, våra ekonomier är inte rustade för detta. Okej. Det var jag. Jag vill bara lägga till där. Det var ett stillbild på dig ett tag här, Håkan, så du vet det bara i några sekunder. Men mitt budskap till vanligt folk, vad jag vill föra fram som jag tycker är viktigt, va? Det är det att de politiker och makthavare som vi har idag, redan som det är i den demokratur som man brukar säga, jag brukar kalla det för fasciststat, men demokratur är lite mildare, va? Folk tror att det är en demokrati, men det är en diktatur. De älskar och de anser att de själva har gjort sig förtjänt utav genom sin rövslikning hela vägen upp då till den hierarkiska toppen. De älskar att bestämma över andra människor. Det är det gemensamma för dem. Har de inte gjort det tidigare så kommer de att lära sig att det här är ju fantastiskt att gå omkring som en kung i ett konungarike. Och bara, de är visserligen många då, men och peka på folk, ni får inte göra så här, utan då måste vi skicka polisen på er också. Tar vi socialen och skickar på dig. Du är en olydig medborgare. De älskar det. I min värld så är det så att det är därför de flesta anammar Klaus Schwabs politik med en världspolitik, en New World Order. Flera av våra politiker har ju varit på så att säga hjärntvättarkurs hos World Economic Forum med Klaus Schwab i spetsen. Han höll även ett tal som jag har spelat in och har lagt ut idag på G20-mötet nu, där han fortsätter pusha för sin jävla sinnessjuka värld i framtiden. Det ska göra om hjärnan på folk också. Men grejen är ju den att det här tycker då, det är förvånansvärt många som tycker det, som säger att ja, men ja, vad kul att vara i närheten av Klaus Schwab. Vilken trevlig människa. Det är för att de omgärdas utav, de har en över, så han har en jävla makt som har gått ännu längre till det här i att bestämma över människor. Och de kanske inte hamnar i det översta skiktet när han, som man hoppas då, kunna genomföra sin New World Order, där det blir en världsregering där alla andra är slavar. Men de kommer ju bli i alla fall, de kommer ju bli så att säga kungar över Sverige då, fast det inte blir ett rike. Det blir en region i New World Order i Sverige. Det blir en liten region. Och där kommer ju då de som idag sitter i toppen känna att där finns kanske plats för mig, så jag kan fortsätta att tyrannisera, eller själva säger de inte så, utan att bestämma över andra människor vad de ska få göra och inte göra. Det tror jag är, där har vuxit fram hos mig, vad min övertygelse är, att det är det som är drivkraften. Alltså makt berusar, brukar jag säga. Att pengar berusar, ja, men makt, det är som en drog. Det drar igång endorfiner i kroppen, och du som är läkare kanske känner till det där, va? Det är ett lyckorus att få bestämma över andra utan att någon kommer och säger att hör du, fan, nu får du besluta nu. Nej, hör du, jag är faktiskt chef här, så jag, och så vidare och så vidare. Va? Det här, det är en drog för dem, så de är drogmissbrukare, våra makthavare. De har blivit så, va? De är som narkomaner, kan man säga, va? Och det är svårt att ta sig ur det om man har någon över sig som säger att you did a good job där, och så vidare, va? Ja. Ironiskt är att de här politiker som just nu fungerar som springpojkar åt de här globalisterna, de kommer bli ur arbete
Om de lyckas så långt som de har planerat, men jag tror inte att de har lyckats. Sånt här rallies och de här manifestationer som händer i hela världen nu. Att folk i världen kommer inte acceptera det här. De börjar frysa och svälta. Men att ironiskt är att skulle de här global bankers och Klaus Schwab och WEF och UN och Harari, om de skulle lyckas, då har politiker inte längre någon jobb. De blir bara en czar av Sverige som genomför alla de här regler. Och detsamma med bankirer. Om den här nya plan för att alla banker ska vara knutna till central banks, då kommer alla Swedbank och Handelsbanken och Nordbanken, Nordia, de kommer inte ha ett jobb. De kommer inte vara behov för ett jobb. För allting kommer vara krypto på din iPhone. Och de kommer inte ha någon banker som vi tänker på bankerna just nu. Så de också, de är så blinda att det som de genomför, som du sa, de tror att det finns ett plats på bordet för dem. För politiker och för bankerna, nationalbankerna. Det finns inte. Om Klaus Schwab och company och Rothschild och company skulle få deras vilja, det blir bara en zon som heter Sverige i det land. Det blir bara ett czar. Det blir ingen röst, ingen längre. Våra makthavare idag, politiker, de blir bara tjänstemän till New World Order, världsregeringen. Och inte de, många blir... av dem. Va? Det kanske räcker med 15 eller 20. Ja, nej, det behöver inte alls vara 349 stycken att vara med i parlamentet, utan det blir några stycken kvar, va? Och de som är de värsta rövstickarna på Klaus Schwab, det är de som kanske då får den positionen, de fåtal som får stå upp och husera och managera regionen eller zonen, som du sa, som heter Sverige i den globala regeringen. Och självklart är militär och polis också kopplade till det här. Så de kommer hålla folk i schack. Och de som betalar hela kalaset, det är skattebetalarna. Det är slavarna som det blir. Det är de som kommer. Det gör vi redan idag. Vi betalar jättemycket av det här. Vi betalar polis, vi betalar militär. Men det är inte vi som kan köra dem på regeringen. Utan det är regeringen som kör dem på folket. Det är lustigt. Vi får betala för att bli attackerade av vår egen makt. Jag vet att just nu att vi känner, när vi tittar ordentligt på hur mycket pengar försvinner från vår lön, att vi är en form av slaveri. Men deras plan är för äkta slaveri. Jag bara citerar Klaus Schwabs bok som kommer i mars 2020. I ordet 2030, you will own nothing and you will be happy. De tänker att göra oss till riktig digital valuta slavar. På riktigt. Och du tvingas bara visa dig glad, va? Det är ungefär som i Nordkorea. Va? Det var någon jävla minister där, eller om det var förra överhövdingen då, som dog. Och då satt och grina. Men det var ju några som fick jättehårt straff för att de grinade inte tillräckligt intensivt. Alltså... Och så kommer det bli här också. Utan du måste visa dig glad. Åh, vad glad. För att inte själv bli avrättad eller fängslad och hamna i ett läger där du ska bli tillrättavisad, som i Kina, va, med sociala poäng och liknande. Det är den verkligheten vi har framför oss, och den är jättenära nu, va. Men samtidigt är det en rörelse som växer upp, och därför är det jättebra det ni gör nu på lördag. Och jag kan tyvärr inte vara med där själv av olika skäl här nere från Bornholm. Men jag vill gärna propagera för det här och säga att ni som är där, ni är hjältar, ni är pionjärer för att, så att säga, rätta till den här fasansfulla kursen som Sverige är på väg med, va, med de förrädare till politiker som jag. Jag vill bara berätta det, att vi var ju till Wien på en stor konferens om frihetsrörelse och det. Och där hade vi turen att träffa Vladislav. Och han... Breval, ja. Vladislav Breval. Från Prag, från Tjeckien. Han var ju otroligt inspirerande. För att han gick ju ut till sitt folk. Vad ska man säga? Ja, han hade en blogg, va? Och sen han och hans fru inspirerade. Så att det blev en så stor demonstration mot bensinpriserna. Ja, mot de höga priserna. Och det visste man inte. Mellan 40 till 200 000
medborgare, alltså folket i hela Prag. Det var svårt att hitta bilder av den där manifestationen. Det var ungefär 8-9 veckor sedan, och kanske 10. Och att det var, de bannlistade, varje gång man klickade på en link, även på alternativa media, det stod den link inte tillgänglig. Men till slut jag såg foto av Prag, det var folk överallt. Tänk på det när vi hade 15 000 där i Stockholm. Vi tänkte, nu händer någonting. Tänk att de hade mellan 70 och 200 000. Fantastiskt. På en lördag. Allt i centrum av Prag. Men det där. Politikers misshandlande av den här bensinprisen. Men Glenn och Anita, det där, det visar man inte i svensk media, mainstream media, ingenting. Och det är det ultimata tydliga beviset för att de är med i bedrägeriet. Ja. Och de är inte med för att de vill vara där, utan de är med för att de tvingas vara där, därför att ägarna, staten är köpta och Bonnier och Schibsted tillhör globalisterna. Bonnier är en familj som äger hela skiten. Den historien kan vi dra en annan gång. Schibsted, va, de ägs av bland annat Vanguard och BlackRock. Det är superglobalister. Så de vet vad de får säga och visa och inte. Därför får vi inte se verkligheten. Censuren är som störst i Sverige, egentligen i Europa skulle jag säga. Den är fruktansvärd och folk fattar inte det. Utom de då som har vaknat och de som söker sig ut på alternativa medier, som exempelvis, ja, det finns ju några stycken, en hel del faktiskt i Sverige. Det sista viktiga poängen var att säga om den här manifestationen nu på lördag den 19 klockan 14:30 på Medborgarplatsen. Det är att det är inte angående vaccination. Vi varmt välkomna både vaccin och ovaccin. Nu har det gått i överstyr. Nu pratar vi om kostnader att leva, oavsett vilken vaccinstatus man har. Det är inte viktigt längre. Det som vi ska tänka på är hur ska vi överleva det som kommer utan att bli, som jag sa, riktiga slaver. Jag tror inte de kan lyckas. Vi behöver sånt här manifestationer eller kampanjer för att väcka vanliga folk till det som händer. Det är viktigt nu att man tar sig tid och försöker komma, så att vi tillsammans kan stå upp för det här. Det spelar ingen roll vad man tycker om många andra saker, men just det här att vi kommer att bli så fattiga allihopa om vi låter dem få köra över oss. Och vi har varandra, det är det bästa vapnet vi har i det här, att försöka göra någonting åt det. Det är svårt att göra något annat på något annat vis. Vi är många fler. Ja, så att det här inte är en isolerad händelse, det är hela västvärlden som drabbas av liknande problem med fattigdom som så att säga hotar, och politikerna verkar inte förstå vad de håller på med. Så än en gång, just det, att det är jätteviktigt, tror jag, att påpeka än en gång att det spelar ingen roll vad ni gör för politisk färg. Det spelar ingen roll om ni är vaxade, ovaxade eller otvättade bakom öronen, höll jag på att säga. Så är det alla välkomna att gemensamt belysa ett problem som redan finns men som riskerar att bli värre med snabb fart, med snabb takt. Nu har vi haft en viss dipp i energipriserna. Och då har man ju sagt att ja, men det har varit en mild november. Ja, det inträffar ibland en mild november. Men vad händer i februari? Det vet vi inte. Om det blir en vargavinter, så då ställs allt det här på sin spets. Med extrema energiräkningar. Ja, hade du någon ytterligare där i östern också? Nej, det är precis. Jag vill bara tacka Glenn och Anita för ert initiativ. Jag tycker det är fantastiskt. Jag älskar er. Underbart att ni gör det här. Jag känner att det strålar ut energi från eran ändå ett engagemang. Så att det måste jag bara säga. Men annars har jag nog sagt det har jag redan betalt för att säga. Men vi ska ju inte sitta i 2 timmar här, för då kommer folk ledsna. Men tack för att jag fick vara med. Tack. Glenn och Anita, någonting att avsluta med kanske? Jag tycker det är viktigt att man gör vad man kan. Det vi kan göra nu, det är att vi samlas alla, så många som vi kan, och visa vad vi tycker. Och
om man inte tänker på sig själv, tänk på de som kommer efter. För det finns en kommande generation också som man ska stå upp för, tycker jag. Så är det. Absolut. Ja, som avslutningsord bara att om du har möjligheten att komma förbi nu på lördag klockan 14.30 till medborgarspassen, gör det. Du kommer bli inte besviken. Det blir många intressanta talare med olika vinklar om vad är orsaken här och vad kan vi eventuellt göra. Så kom! Det blir intressant. Det är kul. Tusen tack. Och jag lägger den här lilla fina affischen som finns angående mötet i slutet på videon här. Och då kan ni även uppmana alla som har sett på det här, om ni tycker det här är intressant, så sprid det gärna. Så är det ett avlångt land. Och jag vet att många gånger när vi har haft våra rallies så dyker det upp folk från ganska långväga. Och det är alltid väldigt kul. Jag hoppas att de kan gå in på min Facebook också. Jag har inte råd med vintern. Internationellt finns det hashtag I cannot afford winter. Så ja, det finns mycket information. Precis. På hashtag jag har inte råd med vintern. Ja, utan hashtag på Facebook, men jag har inte råd med vintern. Ja, kan rekommenderas. Där finns mer information. Toppen. Ja. Ja, men då säger vi så. Tusen tack för att vi fick ha er med. Annars brukar jag just som brukar sitta och klaga över världsproblemen på egen hand, men det är alltid trevligt. Ja, nu får du komma och klaga på lördag. Ja, det ska jag göra, absolut. Ja, det är kul. Ja, tack för intervjun, för chansen att komma ut med den här informationen. Det är viktigt att folk kommer och lyssna. Ja, tusen tack. Tack så mycket. Ha det bra. Okay.